Klara Djefke skickade iväg sin pojkvän Robin Andersson för att köpa potatis. Hon hade dessutom skrivit en lista på allt som skulle inhandlas för att vara säker på att det blev rätt. Men ändå blev det inte riktigt som Klara väntat sig när Robin kom hem. Istället för två kilo potatis hade han nämligen köpt två kilo exotiska meloner. Eller rättare sagt, han hade betalat 67 kronor och 50 öre för meloner fast han hade tagit potatis i påsen. Robin hade tyckt att inhandlingen blev dyr men det var först när Klara skulle häva ner potatisen i kastrullen som hon upptäckte det dråpliga misstaget, som hon säger sig ha haft jättekul åt i efterhand.